Hej och välkomna till panelsamtalet i Jämställdhetsforum som heter Har vården och omsorgen råd med nästa pandemi? Det här är en del av de globala målen, mål nummer 3, god hälsa och välbefinnande, mål nummer 5, jämställdhet och mål nummer 8, anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. Vi har en stor panel här med oss och många spännande deltagare som ska reda ut lite grann frågan om hur vården och omsorgen ska klara både vården nu i coronakrisen men också framtidens vårdskuld till exempel. Vi har med oss Magdalena Andersson på länk, en förinspelad video. Marta Chebelej, professor emerita i socialt arbete. Göran Stiernstedt, ordförande Karolinska institutet och även ledamot i Coronakommissionen. Annika Wallenskog, chefsekonom, Sveriges kommuner och regioner. Bettina Kashefi, chefsekonom, Svenskt Näringsliv. Och Ola Pettersson, chefsekonom, Landsorganisationen Sverige, alltså LO. Det senaste året har varit en exceptionell tid för oss som samhälle. För den gemensamma välfärden och inte minst den personal som bär upp vård och omsorg har det varit och fortfarande en enorm påfrestning. Som nog är svårt att förstå för oss som inte upplevt den. Personalen som stått längst fram upplever en så pressad arbetsmiljö att de riskerar att drabbas av posttraumatisk stress som forskare jämför med den som drabbar krigsveteraner. Samtidigt har coronapandemin också satt ljuset på stora brister inom välfärden. Det gäller inte minst inom äldreomsorgen där en förkrossande majoritet av personalen är kvinnor. De har länge påpekat omöjligheten med minutscheman och frustrationen över att inte räcka till för de äldre. Coronakommissionen har riktat svidande kritik mot stora brister i äldreomsorgens organisering och villkoren för personalen. En granskning som Arena Idé genomfört under året visar att dagens situation inom äldreomsorgen är resultatet av 20 år av nedskärningar och att i princip alla Sveriges kommuner planerade att skära ner på äldreomsorgen i sina budgetar för 2020. Redan innan pandemin gick också flera tusen människor ut på gatorna här i Stockholm i protest mot nedskärningarna inom vården. Innan vi kunde ana att vården skulle ställas inför den svåra station vi är nu i hördes nödrop om överfulla akuter och att det inte längre gick att klara patientsäkerheten. När pandemin slog till på allvar var regeringen tidigt ute och signalerade att nu gäller andra regler för den ekonomiska politiken. Vården och omsorgen skulle få de resurser som krävs för att bekämpa pandemin. Så hur har det blivit? Kommer pengarna att räcka för att beta av vårdskulden, rusta inför nästa pandemi och en allt äldre befolkning? Och hur kommer det påverka jämställdheten om välfärden inte får de resurser den behöver? Detta ska vi diskutera. Men först en videohälsning från finansministern om regeringens budgetsatsningar för 2021 på vård och omsorg med anledning av coronakrisen. Hej och stort tack för möjligheten att vara med. Jag tycker det är väldigt bra att Forum Jämställdhet inte ställer in på grund av pandemin utan istället genomför årets forum digitalt. Och det är för att ni ju behövs för ett mer jämställt Sverige och en mer jämställd värld. Jag har fått möjlighet att inleda det här seminariet med frågeställningen: har vården och omsorgen råd med nästa pandemi? Mitt svar på den frågan är ja. Om vi vill. För vi ska komma ihåg att det är ingen slump att Sverige har en gemensamt finansierad sjukvård och äldreomsorg. Lika för alla, oavsett tjocklek på plånboken. Utan det är tack vare tidigare gemensamt fattade beslut som vi har den välfärd vi har. Och frågan som vår generation står inför, det är om vi är beredda att fatta de beslut som krävs för att säkra en stark välfärd även i framtiden. Och för mig
som både finansminister, socialdemokrat och feminist så har en starkare välfärd varit en tydlig prioritering ända sedan regeringen tillträdde 2014. Det är inte så att regeringen började skjuta till resurser till välfärden först när pandemin bröt ut. Utan under förra mandatperioden så ökar vi resurserna till välfärden med 35 miljarder kronor. Det gav resultat och ledde till 100 000 fler anställda i välfärden. Och i januariavtalet så lyckades vi få igenom att höja de generella statsbidragen till välfärden med ytterligare 20 miljarder. Och nu under krisen så har vi skjutit till historiskt omfattande belopp, men också varit tydliga med att staten tar alla extraordinära medkostnader i sjukvård och äldreomsorg med anledning av corona. Och det har ju varit möjligt tack vare att vi sparade i ladorna under de goda åren. Men det vi ser framåt, det är att välfärden kommer att behöva ännu mer resurser de kommande åren. Och inte minst nu när 40-talisterna börjar komma upp i 80-årsåldern. Många av dem kvinnor. De har ju byggt det här landet som vi är så stolta över. Och det är klart att de ska kunna se fram emot en trygg ålderdom. Och det här kommer vara ett av de stora politiska projekten de kommande åren. Ett projekt som jag verkligen ser fram emot att kunna jobba med. Det här är viktigt för de äldre. Men vi vet ju att det också är centralt för jämställdheten. Det finns ju en jämställdhetsaspekt i att välfärden sysselsätter en stor andel kvinnor, inte minst i LO-yrken. Och där är ju åtgärder mot springvikariat, delade turer och ofrivillig deltid avgörande. Men vi ska heller inte glömma bort att en gemensamt finansierad vård, skola och omsorg, det är ett av de mest jämställdhetspolitiska kraftfulla verktygen som vi har. För det är ju genom förskola, skola och fritids av hög kvalitet, genom en trygg äldreomsorg som vi möjliggör för kvinnor att jobba. Och inte bara de som har hög utbildning och bra lön, utan alla kvinnor. Och därmed den frihet som en egen inkomst ger. Friheten att fatta egna beslut om hur jag vill leva mitt liv och med vem. Men sen är ju jag inte bara feminist utan finansminister också. Och som sån kan jag konstatera som så många gånger förr. Jämställdhet är inte bara en fråga om rättvisa, det är nog så viktigt. Men dessutom är det ju en väldigt bra ekonomisk politik. Så tack för att ni lyssnade. Och hoppas att det här blir ett riktigt givande seminarium. Tack Magdalena Andersson. Och vi kommer komma tillbaka till just regeringens satsningar när det kommer till vård och omsorg. Lite längre fram kommer våra paneldeltagare få möjligheten att kommentera. Men härnäst kommer jag lämna ordet över till Marta Chebelej, som är professor emerita i socialt arbete med inriktning på äldre vid Stockholms universitet. Marta Chebelej har sedan 1980-talet forskat om äldreomsorg och andra omsorgsfrågor ur ett vardags-, genus- och socialpolitiska perspektiv. Hon var tidigt ute med att lyfta äldreomsorgsfrågor ur ett jämställdhetsperspektiv och har belyst hur åtstramningspolitik och organisationsförändringar påverkat vardagen för tre kvinnodominerade grupper. Nämligen äldre med omsorgsbehov, deras anhöriga och omsorgspersonalen. Marta Chebelej har också skrivit en underlagsrapport till Coronakommissionen om internationella erfarenheter av covid-19 i äldreboenden. Då lämnar jag över ordet till dig, Marta. Varsågod. Tack. Då ska vi se. Jag går rakt på. Så jag ska prata om svenska äldreomsorgens utmaningar före, under och efter pandemin. Och väldigt kort om pandemin. För jag tror det här, nu vet vi det här väldigt väl allihopa. Så pandemin har drabbat äldreomsorgen hårt och alldeles särskilt äldreboendena. Det är inte specifikt för Sveriges del utan det är något som har hänt i alla länder. Någonstans mellan 40-80% av alla covid-dödsfall är äldre i äldreboenden. I Sverige är det 46%. Lite drygt 5% av alla som bor i äldreboenden i Sverige har avlidit med covid. Inte säkert i covid.
Och det här är egentligen inte så konstigt. Det handlar ju om att äldre i äldreboenden, det är de multisjuka, sköraste äldre i samhället. De bor tätt tillsammans, de umgås i vardagen med varandra, med många andra människor. Och de får omfattande kroppsnära omsorg av ett stort antal anställda med varierande utbildning. Så bor de dessutom i byggnader som är byggda för att möjliggöra ett normalt och så socialt rikt liv som möjligt. Det är inte ett sjukhus man bor i. Men det är också så att internationella rapporter från WHO, OECD och nu senast då Coronakommissionen konstaterar att det handlar ju också om att i pandemins början så var allt fokus på sjukvården, särskilt akutsjukvården, och äldreomsorgen var bortglömd. Och dessutom, äldreomsorgen har varit generellt eftersatt i förhållande till sjukvården i princip i alla länder. Svagt finansierad, fragmenterad, otillräcklig utbildning hos många i personalen men inte alls alla, otillräcklig bemanning och dåliga anställningsförhållanden. Det här är ett internationellt fenomen. Och det är också ett internationellt fenomen att pandemin har satt fokus på brister som har funnits och påtalats i många år utan att det har lett till så väldigt mycket förändring. Men jag skulle vilja backa ett steg och säga någonting. Jag tror Magdalena Andersson var faktiskt inne på det också. Vad är egentligen äldreomsorg? Ja, det är inte någon vanlig servicetjänst som man kan köpa och sälja på en marknad. Utan det är en del av den sociala infrastrukturen. Den är viktig för hela samhället. Precis på samma sätt som vägar och järnvägar är viktiga även när vi inte just nu använder dem. Det är en förutsättning för att hela samhället ska fungera. Och därför måste vi helt enkelt sluta prata om äldreomsorgen bara som en kostnad. Det är också som Magdalena Andersson var inne på, det är en välfärdstjänst med jämlikhets- och jämställdhetsambitioner. Men för att den ska kunna vara det så måste den vara tillgänglig. Det måste finnas tjänster när man behöver dem. De måste vara överkomliga, man ska ha råd att använda dem. Och de måste vara så attraktiva att alla sociala grupper vill använda dem. Och hur de fungerar, det påverkar välfärden och hälsan och välbefinnandet bra på positivt eller negativt för de här tre stora kvinnodominerade grupper som det nämndes inledningsvis att jag har ägnat mitt forskarliv åt, nämligen omsorgsbehövande äldre, deras anhöriga och personalen. Om man då tittar på den svenska äldreomsorgen över tid så kan man konstatera att ja, den har varit under press och i snabb förändring ganska så länge. Men däremot så har de här jämlikhets- och jämställdhetsambitionerna, de har inte förändrats. De är oförändrade. Och är det något som har hänt så är att vi har ökat de politiska ambitionerna. Vi har infört en värdegrund i äldreomsorgen och man betonar att äldreomsorgen ska vara individanpassad. Så jämställdhets- och jämlikhetsambitionerna är kvar, kvalitetsambitionerna har höjts. Men resurserna har inte hängt med. Pengarna i förhållande till 80 plus i befolkningen har faktiskt minskat sedan 1990. Och det här har ju då lett till åtstramningar av äldreomsorgen. Dessutom så har vi haft en lång tid av omsorgsfrämmande organisationsmodeller, New Public Management, med detaljstyrning som har gjort att man har mindre handlingsutrymme som personal, framförallt i hemtjänsten, och mindre kontinuitet. Och det här är ju negativa förändringar för den som vill kunna göra ett gott omsorgsarbete. Men om vi börjar med det här med tillgängligheten. Det är färre som får hjälp av äldreomsorgen idag. Det här diagrammet visar utvecklingen av andelen av befolkningen 80 plus som får del av äldreomsorgen från 1980 fram till 2019. Och det är alltså klart färre som får hjälp. Och vi behöver inte ta det stora, långa historiska perspektivet. För äldre har ju också blivit friskare. Men om vi håller oss från perioden från år 2000 så kan vi se att andelen av 80 plus som finns i äldreboende har minskat från 20-12%. Och det här utan att man har fått motsvarande tydliga personalökning inom äldreboendena. Så att när var fjärde plats, mer än var fjärde plats i äldreboendet har försvunnit, så är det så att vi har fler mycket sjuka i äldreboendena. Men vi har också fler med mycket omfattande omsorgsbehov i hemtjänsten. Och det gör det mycket svårare att koordinera omsorgen i hemtjänsten. Jag skulle vilja hävda att hemtjänsten fungerar absolut bäst för de som har måttliga omsorgsbehov. Medan äldreboendet är en mycket tryggare och bättre plats för många med väldigt stora omsorgsbehov. Men det får ju konsekvensen då att den som är äldre möter allt fler personer från hemtjänsten, den som har hemtjänst. Och personal från hemtjänsten möter allt fler äldre. Och anhörigas insatser och oro inte minst har ökat.
och personalens arbetsvillkor har försämrats. Och det gäller både hemtjänst och äldreboenden. Det handlar om minskat handlingsutrymme, ökad tidspress och med större psykisk och fysisk arbetsbelastning. Och det är fler som säger att de vill sluta jobbet. Och samtidigt så kan jag konstatera att äldreomsorgspersonal har sämre arbetsvillkor än arbetsmarknaden i stort. Framförallt så har man sämre anställningsförhållanden, och det nämndes också redan i Magdalena Anderssons inledning här. Det är fler timanställda inom äldreomsorgen än inom de allra flesta andra branscher. Det är påtagligt många som jobbar ofrivillig deltid, och de som har fått heltidsanställning har ibland fått det på villkor att man ska jobba på mer än en arbetsplats. Vilket ju är väldigt olyckligt i vardagslivet, och det är definitivt olyckligt i pandemi. Man har också mer obekväma arbetstider än resten av arbetsmarknaden, och det kan man lösa på andra sätt. Man kan ju ha folk som bara jobbar dagtid och kvällstid men inte helger och så vidare. Samma person måste inte jobba alla olika tider på dygnet, även om de äldre behöver hjälp på alla olika tider på dygnet. Och sen har man delade turer som man inte har nästan någon annanstans heller. Och jag har redan sagt att den fysiska och psykiska arbetsmiljön har försämrats, men den är också mer belastande än i resten av arbetsmarknaden. Och äldreboendena är den bransch som har högst sjuktal av alla branscher. Och det här är inte unikt för Sverige, men på flera punkter så har svensk äldreomsorgspersonal sämre villkor än i våra grannländer. Och då kan vi fundera på att Sverige drabbades hårdare av pandemin än våra grannländer. Jag skulle nog vilja säga att huvudorsaken är skillnaden i smitta i samhället. Men det finns också en del andra skillnader som är viktiga i det här sammanhanget. Och det är att det är fler timavlönade i Sverige. Klart fler timavlönade. I Finland till exempel har nästan alla heltidsanställning. I Norge har man många på deltid, men inte alls lika många timavlönade som vi har. Vi har en väldigt blandad utbildningsnivå. Från väldigt välutbildade undersköterskor till många som inte har utbildning alls. Eller en utbildning som inte riktigt håller måttet. Vi har väldigt få sjuksköterskor jämfört med framförallt Norge. Och våra anställda inom äldreomsorgen har mycket mindre kontakt med chefen än vad man har i de andra nordiska länderna. Och där framförallt Finland sticker ut med mycket mera chefer. Och vi har arbetsscheman som ger minst utrymme till återhämtning, och där framförallt Danmark har mycket bättre schemaläggning. Och allt det här sammantaget gör att risken för att ett pandemiutbrott blir övermäktigt, den är faktiskt större i ett svenskt sammanhang. Men hur ska vi då klara framtidens äldreomsorg? Ja, jag tror att det är så pass enkelt och svårt som att äldreomsorgen måste uppvärderas. Vi måste ha mer resurser, mera pengar till äldreomsorgen, som ser till att ju fler får en bättre utbildning. Och sen måste man se till att man också har förutsättningar att använda sin utbildning. Man måste få mer tid, mer stöd från chefen och från sjukvårdskunnig personal, bättre anställningsvillkor. Vi har haft en enkät ut till äldreomsorgspersonal i Norden, och ett problem vi ser är att det är de med längst utbildning som vill sluta i högst utsträckning. Det är en utmaning som jag tror vi måste verkligen se till att få känna att man får använda sin utbildning så att man kan göra ett gott jobb. Och det här är nödvändigt för att kunna skydda de äldres och anhörigas och personalens hälsa och välfärd. Tre starkt kvinnodominerade grupper, och självklart både under en pandemi och i vanliga fall, och för att kunna rekrytera och behålla personal, och för att samhället i stort ska kunna fungera. Vi har helt enkelt inte råd att inte uppvärdera äldreomsorgen. Tack Marta Shebehey. Vill du först kommentera lite grann det som Magdalena Andersson sa om de här historiska resurserna till vården och omsorgen? Ja, nej men alltså, vi har sett en åtstramning av pengarna i förhållande till en åldrande befolkning, och nu har vi en väldigt snabb ökning av 80 år äldre framför oss, så det självklart måste det vara till mera resurser till äldreomsorgen. Och jag tror inte man kan lämna det till kommunerna rakt av faktiskt, utan det måste bli mera långvariga statliga satsningar. Och sen tror jag också faktiskt att man måste, vi har en paragraf i socialtjänstlagen som styr äldreomsorgen, och den talar om skälig levnadsnivå. Det är ett arv från fattigvårdslagen, och den är inte adekvat för en äldreomsorg som ska ha jämlikhets- och jämställdhetsambitioner. Mm. Man måste höja ambitionsnivån så att inte äldreomsorgen blir något som som inte har inte lika bra skydd som andra verksamheter som kommunen måste också kommunens pengar också måste räcka till. Just det. Så mera pengar till äldreomsorgen. Statliga pengar till kommunerna. Ja, mera skattepengar. För om man liksom säger mera att individerna ska betala mera själva, då minskar man ju på att det blir inte överkomligt. Då kommer inte alla att kunna använda det. Så det måste vara gemensamma pengar som går in. Ja. Mm.
Marta, du sa äldreomsorgen har varit under press länge och du sa resurserna har inte hängt med. Och då, jämställdheten har ju gått framåt på väldigt många sätt sedan 80-talet, 1980-talet. Men när det gäller just arbetsvillkoren i det vanligaste yrket för kvinnor, det vill säga undersköterska, verkar det ha blivit betydligt sämre utifrån det du berättar. Hur är detta möjligt, tror du? Jag tror det handlar väldigt mycket om hur man ser på omsorgsarbete. Det kan också hända att det handlar om hur man ser på äldre. Men jag tror det här faktiskt mer handlar om hur man ser på omsorgsarbete. Det är också ett internationellt fenomen. Att man ser på omsorg som någonting som kvinnor kan. Någonting som man inte behöver ha någon utbildning för och som inte är något märkvärdigt. Att man inte har sett hur pass viktigt det här jobbet är och hur pass svårt det är. Och jag menar, till exempel när man införde hemtjänsten i Sverige, då hade man en diskussion i Stockholms stadsfullmäktige på den tiden, 1951 var det här. Mm. Och diskuterade man lönen som man skulle ha för det nya yrket. Och då säger man, ja men vi ska lägga oss 10% under lönen för städarbete på den allmänna marknaden. Så att man inte riskerar att dra någon ifrån arbetsmarknaden till det här jobbet. Alltså, nu ska vi dra ut de här hemmafruarna som kan behöva lite extra inkomster. Man pratar om att man ska vara pälsjägare, man ska dra ihop pengar till en päls. Då fick man jobba ganska mycket i och för sig. Men alltså att man såg det som något som kvinnor kan utan att man behöver någon utbildning och inget som inte ska värderas. Och det där, nu, idag vet man att man behöver utbildning. Mm. Men det där finns ändå kvar på något sätt. Men det rimmar ju illa med professionaliseringen som du ju sa, absolut. Att den går ju framåt. Den går framåt. Ja. Men det är ett internationellt fenomen att omsorgsarbete är lägre betalt än andra yrken. Och där är inte vi sämre i Sverige någon annanstans faktiskt. Mm. Alltså skillnaden mellan omsorgsarbete och resten av arbetsmarknaden. Men där måste man göra mera. Och sen måste man framför allt göra någonting åt anställningsvillkoren och arbetsvillkoren. Både lön, anställningsvillkor och arbetsförhållanden. Så att man kan rekrytera och behålla personal som orkar jobba även i en pandemi. Just det. Stort tack. Tack. Tack Magda. Marta. Vår nästa gäst är Göran Stiernstedt. Välkommen. Tack så mycket. Jag tänkte presentera dig lite. Du är ordförande för Karolinska institutet och du är också ledamot i Coronakommissionen. Du har lång erfarenhet från sjuk- och hälsovård, bland annat som läkare och sjukhuschef. Och har också gjort flera statliga utredningar om vårdens organisering. Min första fråga till dig är samma som min första fråga till Marta Chabelay. Nämligen, du såg vad finansministern sa om historiska satsningar till vården och omsorgen. Vad är din kommentar till de här historiska satsningarna? Ja, nej, men jag har ingen annan uppfattning att framförallt äldreomsorgen har halkat efter, så de har uppenbarligen inte räckt. Där är ju en skillnad tycker jag mot hälso- och sjukvården, för där får man faktiskt säga att hälso- och sjukvården har ju hela tiden dragit mer resurser och också fått mer resurser. Mm. Så att självklart står vi inför en stor utmaning framöver för att inte minst demografin och antalet äldre påverkar ju såväl äldreomsorgen som hälso- och sjukvården. Men det här med de här resurserna, kommer de räcka tror du för att beta av vårdskulden som vi har läst så mycket om, som uppstår långa köer med operationer och annat? Jag är inte så orolig för det mer kortsiktiga perspektivet. Alltså 2021 och så där tror jag nog, och något år till. Det tror jag, och då tror jag, och det har staten har ändå varit ganska generös och skjutit till. Det ser vi också på de ekonomiska resultaten i år till exempel. Det är ju utmaningen. Det här är ju vissa quick fixes, men det är ju faktiskt väldigt mycket långsiktigt arbete som ligger i det här. Mm. Och då kan man vara mer orolig för den långsiktiga finansieringen. Berätta lite om dem. Vad tänker du då på? Ja, alltså att vi kontinuerligt kan avstå tillräckligt stor del till de här, till äldreomsorgsbranschen så att säga. Mm. Och i viss mån även hälso- och sjukvården. Mm. Ja, just det som Marta Chabelay beskrev i sin presentation om de här stora bristerna. Om du skulle titta då på arbetsvillkoren inom sjukvården, vad är din bild av
det? Hur, skulle det stämma in i den här bilden som Marta beskrev? Alltså, stämmer det in i bilden när det gäller äldreomsorgen? Det är typ, och det jag har tänker vi. Snarare, inte äldrevården, utan äldreomsorgen, utan hälsosjukvården. Ja, nej, alltså det är skillnad, det kan man inte komma ifrån. Att det är skillnad. Jag vill inte påstå på något sätt att vi inte har arbetsmiljöproblem eller har utmaningar när det gäller personalförsörjning och annat i hälso- och sjukvården också. Vi har ju personalbrist, har vi haft styrningen har vi problem. Det som fanns genom äldreomsorgen med allt för mycket detaljstyrning har vi också hälso- och sjukvården. Men arbetsvillkoren är generellt bättre och statusen är ju mycket högre. Och för väldigt mycket handlar ju som jag tror om vår syn. Och vi på något sätt, som Marta sa, internationellt till alltså, har vi en viss syn på äldreomsorg. Det har inte hög status. Så jag tror väldigt mycket av det här arbetet det handlar om att få upp statusen på äldreomsorgen mer jämförbar med hälso- och sjukvården. Och jag tror generellt att en utmaning är att vi ser det här som en helhet i väldigt stor utsträckning. Vi har skett alldeles för mycket på omsorg för sig och hälso- och sjukvård för sig. De är starkt beroende av varandra. Och jag hoppas att pandemin har bidragit till att till exempel regioner får upp ögonen för att hur man hanterar omsorgen har en enormt stark påverkan på och deras förutsättningar att lösa sina problem. Det nämndes här inledningsvis om överfulla akutmottagningar. Det hänger ju otroligt mycket ihop till exempel med hur man hanterar omsorgen. Kan man ha ett bättre omhändertagande, andra arbetssätt där, då kan man också minska belastningen på akutmottagningarna. Det är färre som söker sitt akuta, menar. Ja, så att det är ett system. Tala mer om ett vårdsystem istället för att dela upp det så här mycket. Jag förstår, men bara lite kort kring det här med, vi läser ju i tidningarna om att det finns stor sjuksköterskebrist till exempel, och att många som har arbetat nu inom vården under coronaåret har tröttnat. Hur ser du på personalsituationen för vården? Alltså, står vi inför... Ja, vi hade ju redan innan utmaningen. Ja, men precis. Men om man lägger på det här med coronakrisen... Men nu, ja, men nu verkar ju... Alltså, viljan att söka sig till vården har ju också ökat, har man noterat. Så att, det är ganska stor inflöde till vårdutbildningar. Men det är klart att i andra änden så måste vi nu se till att ta hand om vår personal som har jobbat stenhårt och i många fall och varit med om väldigt mycket påfrestningar. Vad skulle det vara att ta hand om, säger du? Ja, att man i tillräcklig utsträckning får. Det finns ju arbetsmiljöåtgärder som man kan vidta. Det handlar om handledning i vardagen, att få prata om det man har. Och det sker i väldigt stor utsträckning. För det är klart att vi orkar inte med en flykt från vården, så att säga. Men jag är optimist. Jag tror nog att det där kommer att gå åt rätt håll, trots allt. Och vi behöver bli av i större utsträckning med vårt beroende av inhyrning. Just det. Men innan, jag ska ställa dig en fråga också kring det här med coronakommissionen och jämställdhetsperspektivet. Men lite kort innan, det här med att många i vården gick ut och sa vi vill inte ha en minuts applåd, vi vill ha liksom löner som motsvarar vårt arbete. Vad skulle du säga om det? Din kommentar. Ja, absolut. Jag har ingen annan. Man ska naturligtvis ha många gånger kvalificerade arbeten. Men det är en väldigt komplicerad fråga att uttrycka sig generellt om löneläget. Men visst, även hälso- och sjukvården har befattningshavare där vi behöver som behöver uppgradera. Och vi har ju konsekvent, tror jag, allt för konsekvent i hälso- och sjukvården. Gjort oss av med den lägst utbildade arbetskraften. Och den tror jag behövs i ganska stor utsträckning. Och den behöver säkert en uppgradering. Okej, jag förstår. Du är också en del av Coronakommissionen. Enligt direktiven så ska den ha ett jämställdhetsperspektiv. Och ändå så finns inte det alls i det första delbetänkandet. Och med tanke då på det här som vi pratar om, att en förkrossande majoritet av de som jobbar både inom vården och omsorgen är kvinnor. Och också faktiskt många av vårdtagarna. Så att, berätta lite, varför lyser jämställdheten med sin frånvaro trots att det också finns en tydlig direktiv kring det? Ja, jag får skämmas och kommissionens vägnar för det. Men å andra sidan kan man säga att om vi nu
i kommissionen kan bidra till att vi uppgraderar hela äldreomsorgen, får en annan syn på äldreomsorgen, så är ju det en bidrar det till ökad jämställdhet. Och, blir det bättre vård för de äldre, där vi har väldigt fler kvinnor, i alla fall till exempel på våra äldreboenden, så bidrar det också till ökad jämställdhet. Mm. Men jag vill också betona att vi kunde säkert ha beskrivit det bättre, för bara göra den här kopplingen missade vi. Mm. Men jag vill också säga, vi har inte avslutat arbetet med äldreomsorgen. Exakt. Så vi har chansen att komma igen på det området. Nej, men precis. Hur ska ni fullfölja det här uppdraget att just beakta konsekvenserna för jämställdhet framåt? Ja, framförallt så vi fick ju bara med första vågen i det här betänkandet. Nu har vi haft en andra våg där jag tror många känner en väldigt besvikelse att äldrevården verkar drabbas i stort sett lika hårt. Och det behöver vi ju titta på orsaker och lärdomar som vi kan dra av det. Och nu har vi lite mera tid och jag kan säga att när vi har suttit nu och planerat hur vi lägger upp arbetet fram till nästa rapport som ligger i oktober så finns både jämlikhet och jämställdhet med. Så att försöka känna dig lugn på det området. Mm. Ja, men stort tack Göran Stiernstedt för att du var tack med. Tack så mycket. Tack. Ja, då ska vi se. Hej. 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 Ja, och nu sista delen av vår panel har vi med oss tre chefsekonomer. Nu ska vi se här. Jag ska bara titta rätt i mina papper här. Så. Ja, vi har med oss tre chefsekonomer från Annika Wallenskog från Sveriges kommuner och regioner. Jag vill hela tiden säga landsting, men jag måste verkligen lära mig det här nu att det är SKR. Ja. Välkommen. Tack. Tack. Och vi har med oss Ola Pettersson, chefsekonom på Landsorganisationen i Sverige, det vill säga LO. Varmt välkommen. Tack. Och på länk med oss har vi Bettina Kashefi som är chefsekonom på Svensk Näringsliv. Välkommen Bettina. Tackar. Jag skulle vilja även låta er kommentera finansministern Magdalena Andersson som då både kallar det för historiska satsningar och att det är väldigt viktigt att ha jämställdhetsperspektivet med sig hela tiden. Om vi börjar med dig Annika, vill du kommentera? Ja, det skulle jag kunna göra. Ja. Om man säger 2020, ja, då har det varit historiska satsningar. Kommuner och regioner har fått väldigt, väldigt mycket pengar. Mer pengar faktiskt än vad man har hunnit förbruka under det här året. Problemet om vi tittar på 2020 när det gäller äldreomsorgen, det är ju att efterfrågan på äldreomsorg har minskat. Och det beror ju på att många inte har velat söka äldreboenden eller hemtjänst på grund av rädslan för att bli smittad av corona. Så vi har ju minskat antalet i äldreboenden med 5% under året och antalet som får hemtjänst med 3,5% under året. Tittar vi på de historiska satsningarna som hon pratar om bakåt i tiden så kan man säga att ja, det har skjutits till pengar till välfärden. Men å andra sidan så har vi ju ett tryck från befolkningen som har varit större än de tillskott som vi har fått. Tittar vi framåt, fram till 2050 så har Konjunkturinstitutet tagit fram en rapport där man ser hur mycket pengar skulle man behöva skjuta till välfärden varje år för att klara ett välfärdsåtagande som ökar i takt med historisk trend. Och då visar det sig att då skulle man behöva skjuta till 14 miljarder varje år. Så att det är väldigt mycket pengar som behövs för att klara demografin. Därför statsbidragen, de är ju nominellt sett oförändrade om man inte fattar några nya beslut. Så att när man pratar om att man skjuter till pengar så motsvarar ju inte det demografiska trycket. Så kommunerna och regionerna har fått ta en större del själva så att säga som man har fått finansiera själv. Och det är ju viktigt att ha med sig. Samtidigt när Marta pratar om det här mycket man har skjutit till äldreomsorgen eller hur mycket man har lagt på äldreomsorg så pratar hon om från 1990 och det skedde nedskärningar 1990 men under hela 2000-talet så har vi exakt lika mycket
mycket pengar per person över 80 i fasta priser på välfärd som vi hade år 2000. Så att det är 260 000 drygt per person över 80, och det var år 2000 också. Men å andra sidan så har vi ju mer administrativa uppgifter. Det har lagts på personalen väldigt mycket mer administration än vad vi hade år 2000. Personaltätheten är också densamma under den här tiden, kan man säga. Färre personer bor i äldreboenden, men å andra sidan, de som får äldreomsorg, de får ju mer därför att vi har en bättre hälsa än vad vi hade år 2000. Så det handlar ju både om en förbättrad hälsa, men det handlar ju också om hur ser personalens arbetstid ut? Vad är det man gör på sin arbetstid? Tack, Annika. Tack. Jag kommer återkomma senare med frågor till dig, men först över till Ola. Vill du kommentera, Ola, de här historiska siffrorna som Magdalena Andersson pratar om? Vad betyder det ur ert perspektiv? Hur ser ni på de här historiska satsningen? Ja, men det är flera som varit inne på det tidigare, att problemet är inte förra året eller i år, utan problemet är historien, vad vi har med oss. Och det är en äldreomsorg som är för svag och har för lite resurser. Och nu handlar det om att hitta en modell för, vad säger, långsiktig resursförsörjning till äldreomsorgen och till kommuner och regioner. Och där har vi ingen, så att säga, det finns ingen bred politisk samstämmighet kring det i Sverige på något sätt. Det finns väldigt olika uppfattningar om hur mycket den här delen av ekonomin ska tillåtas växa. Och i slutändan så hänger det samman med vilka välfärdsambitioner vi har generellt i samhället. Och det hänger ihop med vilken skattekvot vi har. Hur mycket är vi beredda att betala i skatt? I slutändan är det här handlar om. Och finansministern var inne på någonting väldigt viktigt, tror jag. Och alltså, vi kan klara det här om vi vill. Men hittills har vi inte riktigt velat i Sverige. De politiska majoriteterna i Sverige har inte velat skjuta till tillräckligt med resurser till äldreomsorg eller välfärd. Frågan är om vi vill det i framtiden. Tror du att vi kommer vilja det efter vad som har hänt nu med äldreomsorgen, som ju har också hamnat väldigt mycket i fokus kring antalet döda äldre i covid till exempel? Jag hoppas ju det. Jag hoppas att vi har en öppen och ärlig politisk diskussion i Sverige om hur vi vill att välfärden i allmänhet och äldreomsorgen i synnerhet ska utvecklas framåt. Men det går inte att dölja att det här handlar om kronor, resurser. Det handlar om skattekronor. Hur stora ska de resurserna vara? Så du menar att LO vill se skattehöjningar som är öronmärkta till, tolkar jag dig som, till, som ska gå till bland annat äldreomsorgen? Är det så? Ja, vi ser att välfärden behöver stora resurstillskott framåt. Och sen är frågan hur det ska finansieras. Ska det finansieras via kommunalskatt eller ska det finansieras via statlig skatt? Men jag menar, Vi vill såklart ha en väldigt stark välfärd i Sverige, och det kommer krävas antagligen högre skatter. Ja, Bettina Kashefi, vad säger du? Vad är din take på Magdalena Anderssons historiska satsning? Ja, det råder väl inget tvivel om att det är en historisk satsning som Annika har redogjort för inte minst under 2020. Och jag tycker, om man ser framgent då, som finansministern sa, har vi råd? Och svaret på den frågan var för hennes räkning då, ja, om vi vill. Och det håller jag med om, men med tillägget om vi är smarta. Det är ju så här att vi har ju ett tryck då utifrån demografin framgent. Jag håller med Göran Stiernstedt också om att vi har liksom inget omedelbart resursproblem nu på kort sikt, på något års sikt, men framgent till följd av demografin så har vi ju ett enormt tryck. Och många säger att visst, det behövs väldigt mycket mer resurser i termer av pengar. Men det jag ser när vi tittar på demografin, så finns där inte arbetskraft. Det finns inte, demografin ser sådan ut att det finns inte tillräckligt många människor i yrkesverksam ålder. Så att jag skulle vilja säga så här, jobbar vi som vi har jobbat tidigare inom välfärdssektorn, så kommer det aldrig att bli som det har blivit, därför det finns inte personal. Om jag återvänder till det här med resurser och så där, och vem som ska betala, så
så diskuterar man alltid den frågan och diskuterar skattehöjningar och sådana saker. Men jag tror att det absolut viktigaste för att på lång sikt klara av välfärdens finansiering, det handlar ju om att få sysselsättning. Att skapa sysselsättning, skapa arbete. Och sedan också ska vi ju inte glömma att det är ju inte så att det trillar ner pengar ifrån himmelen. Utan det är ju så att det är otroligt viktigt att vi har ett konkurrenskraftigt näringsliv. Ungefär halva BNP hänförligt i handel med omvärlden. Så att resurserna kommer ju från att människor får arbeten. Och har vi inte en privat sektor som genererar skatteintäkter så kommer vi inte att klara det här. Så jag skulle säga att konkurrenskraften för det svenska näringslivet är jätteviktig för att dra hem pengar till Sverige. För att kunna bibehålla och utveckla den fina välfärd vi har. Och där håller jag med finansministern. Det är A och O för jämställdheten att vi har en fungerande välfärd. Och det är ändå, ni är ju alla överens om att välfärden är viktig för jämställdheten och att den behöver resurser. Men kanske inte alltid hur exakt den ska finansieras. Men jag måste bara höra med dig, Annika. Du nämnde en siffra på 260 000 och sa att det är samma siffra nu som det var i början på 2000-talet. Och då tänker jag, men kan det stämma då att det inte varit nedskärningar eftersom inflation och lönehöjningar etc. måste ha liksom förändrat den här, vad den här siffran egentligen betyder? Ja, alltså det var 260 000 i fasta priser, 140 000 i löpande priser i början av 2000-talet, så att det har omsatt. Men jag skulle vilja säga att utmaningen har vi ju i första hand de kommande åren, och det handlar ju om det som Bettina nämnde, att om vi tittar på hur många personer som är på väg in i arbetsför ålder och hur många som skulle krävas för att bemanna välfärden och öka även äldreomsorgen på det sätt som många förväntar sig nu, då kommer inte arbetskraften att räcka till. Så där måste vi också börja jobba på ett nytt sätt. Och vi kan ju också se att de som utbildar sig, nu har ju vi en satsning tillsammans med Kommunal när vi ska utbilda undersköterskor och biträden. Men problemet är ju att många av de undersköterskor som kommer ut på arbetsmarknaden, i och med att det har varit brist på sjuksköterskor, så har man inom sjukvården anställt fler undersköterskor. Och det är mer attraktivt för många undersköterskor att jobba inom sjukvården än inom äldreomsorgen. Och det här ser jag som en stor utmaning. Det är en utmaning att då att personalförsörjningen blir liksom utmaningen. Ja. Vad säger du om det, Ola? Vad behövs för att få fler att vilja arbeta inom äldreomsorgen? Ja, alltså det här är inga mysterier, utan jag tror man får använda de verktyg som man brukar använda om man vill att så att säga, en sektor ska växa och man vill kunna attrahera personal. Och det är ju betala bättre löner och se till att få bättre villkor. Mm. Det brukar vara väldigt effektiva metoder om man så att säga vill. Och vad krävs för det? Ja, det krävs resurser, det krävs pengar. Så därför jag väldigt gärna återkommer till den frågan. Sen kan jag såklart hålla med Bettina om att det finns andra saker vi också behöver göra för att jobba smartare, för att använda teknik. Men jag tror att det i slutändan är väldigt svårt att komma runt det faktum att kvalitet i äldreomsorg handlar i väldigt hög grad om människor och möten mellan människor. Så att vill man ha hög kvalitet i äldreomsorg, då måste man också ge sin personal goda villkor. Mm, mm. Men Marta Chabell, hej, hon påtalade också det här med professionaliseringen har ju pågått. Liksom. Den är inget fel på, men det är just villkoren som inte har, eller de har förändrats men inte till det bättre. Så att professionalisering har liksom, det har vi hängt med. Det är ändå något som jag tänker ni förhåller er till, eller hur? Att allt fler utbildade till exempel till undersköterskor och så vidare inom äldreomsorgen. Varför då, tänker jag, har inte det setts lika tydligt i satsningarna till personalen? Ja, men vi har ju en satsning som vi försöker jobba med att alla ska erbjudas heltid, och vi också anser att heltid ska vara normen för de som jobbar. Så det är ju någonting som alla kommuner, eller ja, kommuner speciellt jobbar med nu. Men vad vi kan se framöver, det är ju att vi måste ha ett system som håller ihop. Där, precis som Göran nämnde, där man kanske på äldreboendena har uppkopplat till sjukhuset en hälsocentral där personalen på äldreboendena får stöd och hjälp av medicinsk personal, till exempel geriatriker, från äldreboendet. Man kanske inte behöver åka in till sjukhuset hela tiden.
Bettina, kanske, vill du säga något om det här med personalförsörjningen som du ju påpekade är en av de största utmaningarna? Hur ska det gå att lösa? Hur ska vi få fler att vilja bli undersköterskor och vårdbiträden inom äldreomsorgen? Ja, det handlar ju om schysstare villkor och där har man ju kommit en bit på väg nu, inte minst när det gäller de avtal som har tecknats då, där Kommunal har varit med. Och det handlar ju om att fortbilda personalen och säkerställa att man ständigt kompetensutvecklar personalen. Men jag vill också peka på en fråga som både Marta och Göran nämnde. Och det handlar om styrningen, ledning och styrning i verksamheten. Och där måste man ju bli bättre. Jag har tittat lite då på hur olika... Man har ju fått väldigt mycket kritik då, oförtjänt när det gäller de privata aktörerna inom äldreomsorgen. Men tittar man på jobbhälsan och på ledarskapet där så fungerar det mycket bättre inom de privata aktörerna inom äldreomsorgen. Jag tittar på jobbhälsobarometern och jobbhälsoindex. Så ledarskapet tror jag är jätteviktigt oavsett vilken verksamhetsgren inom välfärdssektorn man pratar om. Så att ledarskapet är nog väldigt centralt i sammanhanget, vid sidan om naturligtvis en ständig kompetensutveckling av personalen också, som man har påbörjat. Mm. Ola, vad säger du om det här med det sista som Bettina sa här om privata kontra offentliga verksamheter och att det ser olika ut i ledarskap men också i vårdkvaliteten? Vad är din kommentar? Nej, men min stora kommentar till det är väl att om man har privata aktörer så måste man också inse på vilka villkor de verkar och vilka drivkrafter de har. Och de flesta av dem är vinstdrivna och drivs så att säga, av det intresset. Då måste man bygga upp en organisation och styrning som funkar för det. Och det är väldigt tveksam till om man har gjort. Och dessutom är det ju så att många kommuner har ju använt just privatisering som ett sätt att skära ner. Man har helt enkelt lagt ut det här nedskärningsuppdraget på entreprenad för att man inte riktigt har vågat göra det själv. Man har liksom dolt det i en privatisering. Så att jag kan för sig hålla med om att det finns säkert en hel del oförtjänt kritik mot privata aktörer. Alltså, grundproblemet är ju just att det här är en sektor som vi inte har velat ge tillräckligt mycket resurser. Väljarna har inte velat rösta fram alternativ som har velat ge tillräckligt mycket resurser. Samtidigt som vi ju vill att våra äldre ska få bra vård och omsorg. Vi säger det, men vi agerar inte riktigt alltid på det sättet. Vi vill inte betala ur plånboken. Nej, för mig handlar det ju, alltså vilja, det uttrycks väldigt ofta i så att säga, var man är beredd att lägga resurser. Mm. Annika, jag vill rikta mig till dig lite grann. Du, Sveriges kommuner och regioner, ni organiserar, era medlemmar är kommunerna och regionerna. Och jag menar, kring just coronapandemin så har det varit mycket kritik kring hur saker kan hanteras, både äldrevården men också äldreomsorg men också vården. Vad säger du om det? Ja, vad man kan säga det var väl att det tog tid innan speciellt äldreomsorgen fick skyddsutrustning och så vidare. Man prioriterade sjukvården. Så där fanns det brister i början. Men sen ska jag säga att vi har agerat väldigt snabbt. 100 000 anställda gick en hygienutbildning till exempel för att kunna hantera pandemin. Men vi ser ju också att det är så många som har avlidit på grund av pandemin inom äldreomsorgen också beror på hur många som har smittats. Det finns en väldigt tydlig korrelation där. Så jag skulle inte vilja säga att man har avlidit inom äldreomsorgen på grund av hur äldreomsorgen är organiserad. Sen finns det naturligtvis saker som vi måste jobba med och vi måste prioritera upp. När jag säger att man har lika mycket resurser som år 2000 så kan man jämföra det med hälso- och sjukvården och skolan och så vidare där man har ökat resurserna väldigt mycket. Så att jämfört med andra verksamhetsområden så har man inte prioriterat äldreomsorgen. Och det här är ju viktigt att man ser att det här är en viktig verksamhet. Men eftersom personalen inte räcker så måste man ju också ställa om och jobba på ett nytt sätt. De äldre som har behov kanske i större grad kan få bostadsanpassning, man kan jobba med digitala kameror till exempel inom hemtjänsten och så vidare. För jag ser det som en jättestor utmaning att kunna kompetensförsörja äldreomsorgen. Och då måste man börja ställa om och jobba på ett nytt sätt och jobba tillsammans med vården också. Mm.
Tack Annika. Tiden rinner ut väldigt snabbt. Vi är klara, men jag skulle avslutningsvis säga att det ni pekar ut nu här är personalförsörjning men också resurserna att alla, vi ska inte bara tycka att äldreomsorgen är viktig utan se till att den får tillräckliga resurser. Det tar vi med oss härifrån. Tack så jättemycket för att ni var med och tack för att ni lyssnade. Tack. Tack.